Ja, då fortsätter vi prata syfte med de straffrättsliga påföljderna. Vi ska göra en historisk tillbakablick. Och nu får jag säkert massa kritik av historiker här, för det är ju inte jag. Men min tidslinje, jag vet inte riktigt när den börjar. Jag vet att det här första nedstampet vi gör, det slutar vid 1700-tal. Det vill säga att vi talar om tiden före 1700-tal. En historiker skulle kunna vara mycket mer precis än vad jag är här. Men vi får nöja oss med att innan 1700-tal så såg det ut på det sätt som vi ska prata om här nu. Jag tror att om vi hade levt då fast haft samma tankesätt som vi har nu, som många av oss har nu i alla fall, så hade vi nog tyckt att det var ett ganska grymt samhälle att leva i på vad gäller i alla fall tillämpning av straffrättsliga påföljder. Det var vanligt med tortyr och dödsstraff till exempel, och det är vi ju ganska många idag som tycker känns lite grymt och hårt. Jag ska långt ifrån säga alla, för det finns säkert jättemånga i Sverige som förespråkar dödsstraff till exempel. Tortyr däremot tror jag är betydligt färre som tycker. Om man vänder sig till titta på mänskliga rättigheter och så är ju tortyr absolut förbjudet. Och dödsstraff, ja, tittar vi på FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna så ska inte det heller vara okej. Men vi vet ju att det finns demokratier, eller ja, i alla fall så kallade demokratier. Vad nu en demokrati är, det pratar jag om i en annan kurs som heter Rätten och samhället. Det finns ju de som tillämpar både dödsstraff och tortyr även idag. Men jag tror ändå att de flesta av oss hade tyckt att det var ett ganska grymt samhälle att leva i vad gäller straffrättsliga påföljder i alla fall. Tiden fram till 1700-talet. Och vad baserar jag det på då? Jo, men det var att det baserades i grund och botten, eller det här är i alla fall det man kan liksom tolka ut idag, på den så kallade vedergällningsprincipen. Och den har vi ju pratat om. Det vill säga en del utav retributivismen som då syftet med de straffrättsliga påföljderna är enbart att utkräva hämnd för ett begånget brott. Och det i sig säger jag absolut inte är synonymt med stor grymhet. Det är absolut inte det jag menar. Det var den typ av rättssystem vi hade, den typ av rättsprocess man hade då och den typ av straffrättsliga påföljder som förekom. Det kanske var grymt, men själva syftet i sig, det ska inte jag döma som grymt, att tycka att man kan vilja utkräva hämnd för ett begånget brott. För det var ju det vedergällningsprincipen gick ut på. Det fanns inget annat, det fanns inget preventivt framåt syftande syfte med de straffrättsliga påföljderna, utan det var så här: du har begått ett brott, du ska få ett straff, du förtjänar ett straff. Till exempel, och här är vi väl inne på det igen då som kan uppfattas som lite grymt kanske, talionsprincipen tror jag det uttalas. Vi säger det i alla fall. Som ni känner igen kanske mer som öga för öga, tand för tand-principen. Var ju ett tankesätt som fanns här som ett syfte med de straffrättsliga påföljderna. Det vill säga att du ska orsakas inte bara lika stort lidande som det brottsoffer som du har utsatt för ett brott, utan du ska utstå samma typ av lidande. Har du huggit av någon handen så ska du själv förlora handen. Har du stuckit ut någons öga så ska du själv bli av med ögat och så vidare. Öga för öga, tand för tand. Ja, helt enkelt, du ska bestraffas på samma sätt som du har orsakat lidande för brottsoffret. Och det tänker kanske jag i alla fall känns lite grymt ibland sådär. Eller ja, man tänker så här, man har dödat någon, ja då ska man ju dö i så fall. Och då är dödsstraff, det ska ju vara straffskalan för mord ska ju i så fall, om vi tänker på detta, det ska ju bara vara dödsstraff. Så är det ju inte. Så är det ju inte mig veterligen i någon mer utvecklad demokrati. Så är det ju inte i USA till exempel som tillämpar dödsstraff. Det är inte så att alla som döms för mord avrättas. Men det var ju en tanke kanske då i Sverige fram till 1700-talet i alla fall. Sen så ska jag absolut inte säga att jag är expert på historia som sagt var, och det fanns säkert massa andra sätt att se på straffrättsliga påföljder även då såklart. Men det här kan man i alla fall se om vi ska generalisera att det fanns sådana här inslag. Då kan vi också tänka oss att
det fanns ett allmänpreventivt syfte. Alltså vi har varit inne då på vedergällningsprincipen som då tillhör retributivismen som syfte för straffrättsliga påföljder. Man kan också uttolka någon form av allmänpreventivt syfte, det vill säga att straffet skulle avskräcka allmänheten. Och det här kan man bland annat se i att man tillämpade både dödsstraff och tortyr i samma för samma brott liksom. Det vill säga att det räckte inte med att man tyckte att personen i fråga avrättades, för att det kanske inte avskräckte så många. För att okej, om jag dör så lider jag liksom inte mer av det, så kanske man tänkte. Men då skulle man få lida innan man dog, det vill säga att man skulle torteras innan man dog. Hur brett ut, alltså hur väl använt just den kombinationen var, det ska jag absolut inte ge mig in på. Men det förekom i alla fall. Och det kan ju vittna på något sätt om att det fanns ett allmänpreventivt syfte med de straffrättsliga påföljderna också. För att man helt enkelt ville sända en signal till resten av samhället att begå inte det här brottet, för då riskerar ni inte bara dödsstraff utan också tortyr. Ja, det var Sverige fram till 1700-tal i alla fall. Sen ska vi gå vidare med nästa del här i en egen film.